God morgon på er och välkomna till The Old Good Times, typ. Alltså, jag är ju lite ledsen över detta. Det är ju så här att i lördags hade jag ju en fotografering med min älskade syster. Och rätt som det var så råkade min syster helt enkelt dra ner min kamera i golvet och den dog i samma ögonblick. Och det känns så jävla tråkigt. Alltså jag är så ledsen över detta. Och jag fattar att det låter jättekonstigt att liksom, hur kan du vara ledsen över en kamera? Det är ju bara en kamera. Den här kameran var så rätt för mig och så jävla bra. Alltså nu har jag svurit 2 gånger och jag svär aldrig. Och speciellt inte här på YouTube. Men alltså den var så fantastiskt bra. Hade alla funktioner jag behövde. Den var lätt, den var enkel, det var bra kvalitet. Och jag är depp på grund av en kamera. Jag vet. Och detta är ingenting för att ge något dåligt samvete någon eller något sånt där. Utan det är bara så det är. Jag får vlogga med min gamla goding helt enkelt. Detta kanske är karman jag får nu efter att ha gått runt och bara, jag vill ha samma vibe som jag haft i 2017. Och nu är det ju verkligen den viben. För nu är det den kameran. Det är lite fish eye så att ni ser ju mer av rummet. Lite sämre kvalitet kanske, men ja. Vad ska jag göra? Det är det här jag får göra just nu. Och sen så får jag helt enkelt ta och unna mig en ny kamera. Och det är detta som är så sjukt, i alla fall vad jag tycker. För att jag älskar den här kameran. Så jag vill ju väldigt, väldigt, väldigt gärna ta och rädda den här kameran. Det är bättre för miljön och det är bättre för min plånbok. Trodde jag. Alltså jag har kollat runt överallt vad jag vet om på ställen som kan eventuellt hjälpa mig med min kamera. Och det kostar på riktigt mer för mig att laga den här kameran än att köpa en ny. När jag har pratat med folk som sagt att det är bättre om du köper en ny. För att du kommer tjäna på det. Det borde ju vara tvärtom. Att okej, du vill laga din kamera istället för att köpa en ny. Absolut, vi kollar om det finns några reservdelar. Jag är lite ledsen. Min älskling är död. Jag har blivit för in touch med en kamera. Så är det. Så nu får det bli min gamla goding. Det är tur att man har backup så att säga. Det här är ju som min Nokia 3310 eller vad den hette på 90-talet när den kom. Man kunde kasta den från ett liksom, höghus och den skulle hålla lika bra ändå. Du kunde fortfarande spela Snake på den. Jag fick förresten ett DM för att jag gick ut på min Instagram och jag var lite ledsen och sådär. Och då fick jag ett DM och det stod: varför är du ledsen? Var glad istället. Du får köpa en ny kamera. Och det är väl alltid kul med nya prylar. Absolut. Men nej. Varken för min plånbok eller för min miljö. Då vet ni anledningen till den här kvaliteten. I vilket fall. Idag så är det tisdag i mitt liv när jag spelar in detta. Jag och lille V är ensamma hemma med djuren. Johan är iväg på arbete. Och jag hade som plan att ni bara skulle få vara med mig en random dag i mitt liv. Det är ju inte fint väder ute om man säger så. Men det ösregnar fullt och totalt. Så ute blir det väl inte för mycket idag. Jag och lille V måste ta oss ut med Milon dock. Men mer än så kommer det nog inte vara. Jag tror att det kommer vara mycket hemma, fix och pill idag. Jag har som önskan att fixa till lille V's rum. För som ni vet, det är någon som har kissat i min säng. Alltså det här är inte en bra dag. Nej, nu blir jag mer depp. Och nu fick ni motljus också. Det är tisdag. V sover. Jag har ingen riktiga planer. Jag är depp. Så det är då det här bland annat som jag tänker att vi ska greja med idag. Detta är då lille V's rum. Sängen har ju stått här tidigare när ni har sittat och det gör den ju inte längre. Han sover ju då inne hos oss bredvid min säng. Men vi har fått en nästa stol eller vad man säger. Sen ska han ha en lite äldre. Hans babystol. Vi har en... Alltså det har hänt så mycket här. Vi har liksom puffat in en massa grejer samtidigt som vi har tagit in gamla katthornet här inne för att de ska kunna komma upp och titta ut och liksom ha lite mer utrymme. Detta rum som jag tänkte
Allt det skulle vara fint, rent, härligt, ordning, organiserat. Så vi kan börja leka här inne snart. För det är ju snart så att han faktiskt börjar leka. Det är ju typ bara kaos. Och det är samma med hans garderob. Så jag har en liten önskan om att jag idag ska faktiskt ta och röja här inne. Fixa i hans garderob. Och göra det lite mer lekvänligt. Så att vi kan vara här inne och leka på ett annat sätt som vi inte är just nu. För att, ja, det är kaos. Min son är 6 månader och... då ska det inte vara kaos i rummet helt enkelt. Lille V vaknade. Så jag hann precis dricka upp min kopp kaffe och sen svara på ett mejl. Men det var det. Jag har verkligen världens sämsta dag idag. Jag vet inte om det är vädret. Om det är att min pipvecka har börjat komma tillbaka. Eller vad det handlar om. För Lille V är... ovanligt besviken idag. Jag tror att det är tandsprickning, men jag vet inte. Det värsta av allt är att det var inte han som vaknade själv heller, utan katterna hoppade upp i hans vagn när han låg och sov och väckte honom. Och då blir man ännu mer irriterad. Vi har suttit och lekt här i sängen nu ett tag. Och jag är på så mycket bättre humör. Alltså, min son ger mig så enormt mycket. Ni ska bara veta. Alltså detta är... jag känner mig som en ny glad person. Bara över lite bus i sängen. Är du upptagen till den stora sängen? Får man lägga sig i den lilla? Eller? Så jag har passat på att diska lite, plocka lite här hemma. Samt nu håller jag på att göra lite lunch till mig i form av pasta med Icas egna vegetariska falukorv. Och det blir faktiskt första gången jag testar den, så det ska bli riktigt spännande. Sen så tänker jag att jag ska ha lite morot till mig och även passa på att göra lite morotspuré till Lille V. För jag vet att han tycker om och att det är slut. Och därför tar jag 2 flugor i en smäll och sätter ihop det. Jag kan säga så här till alla vegetarianer och veganer där ute. Perssons falukorv, eller middagskorv som du skriver till dig, smakar precis som vanlig korv. Både doften, konsistensen och smaken, alltså den är magisk. Så det ska bli jättekul att se vad Icas går för. Klassisk korv med pasta och spenat. Och eftersom att det är första gången jag testar den här, så tänker jag att jag kan vara ett ypperligt exempel för er hur den smakar. Den smakar som deras grillkorv. Och jag gillar grillkorven. Den smakar inte som valkorv. Så Perssons är fortfarande bättre, men det här duger absolut. Du pratar om mat nu. Nu i vilket fall så ska jag ta och kolla på dagens avsnitt av Robinson. Ni vet, jag är ju den där.
Och hur sjukt var det att de fuskar förresten? Alltså, det är helt galet. Och jag förstår inte hur de sen kan gå ut på sina Instagram och säga att det är en lek. Så allvarligt är det inte. Ja, vi fuskar, men och. Alltså, jag förstår inte det. För jag vet att det är så många som vill komma med i Robinson som inte gör det. Och när man väl gör det så fuskar man. Jag tycker bara det är konstigt. Men, vilket fall. Nu ska jag ta och kolla på dagens avsnitt. Äta min lunch. Och sen eventuellt sätta igång med städningen. Om Lille vill känna för sova. Och jag hoppas det, för han behöver verkligen sova. En mammas bekännelse, hörni. Ja, vadå att kunna lägga, vad du skulle säga? Jo, vadå att kunna lägga tankar och sånt på sidan när man gör någonting annat. Jag åt ju precis lunch. Satt där och hade det så härligt. Vi sover fortfarande. Tänkte jag ska nog gå och göra en kopp kaffe. Kommer in mot köket och känner att det luktar morot. Jag hade alltså helt glömt bort att jag höll på att koka morot. För att göra den här purén till Lille V. Jag fiskade upp några till mig tidigare och hade till lunchen. Men de här skulle vara jättemjuka nu så man måste kunna göra det till en puré. Det glömde jag helt bort. Snillet där. Så det var väl tur att jag kom in och ville göra kaffe när jag kom in för att göra kaffe. Men hörni, ska vi ta och diskutera en sak. Jag har gått och blivit lite av en stalker. Det här låter hemskt. Men jag har hittat en fantastisk kanal här på YouTube och jag är typ besatt. Alltså på ett dygn nu så har jag kollat på nästan varenda video. Kanalen heter Familjen Westin och the leader, the mom in the family heter Rebecca och jag bara känner så här att jag vill vara Rebecca. Alltså hon är så himla god och fantastisk och hennes familj är så fin och jag bara känner att alltså jag vill vara som Rebecca och om jag inte kan vara som Rebecca så vill jag vara typ hennes bästa vän för att alltså, what? Det är nästan man går runt och tänker här nu på, ah, undrar hur Rebecca hade gjort det här. Alltså, jag älskar den här kanalen och typ har suttit och plöjt den jättelänge. Och jag tror inte att jag har känt den här känslan angående en kanal på YouTube på väldigt, väldigt länge. Alltså, jag tittar ju på jättemycket grejer på YouTube och hittar så mycket videos och tycker jag något är bra så kollar jag vidare. Liksom. Alltså, det är så man gör. Men den här, alltså det var verkligen så här. Fick upp den i mitt flöde, tryckte på titta och nu är jag helt mind blown away. Alltså det här är så bra. Jag vill vara som Rebecca och jag vill vara en av deras kompisar som kommer att hoppa på deras studsmatta. Och jag vill dricka vin med dem sen och jag vill att våra barn ska bli kompisar. Alltså, och eftersom att jag också håller på med YouTube så är det nästan som man bara säger, hallå Rebecca, du och jag är ju typ kollegor. Blink, blink. Men det kan man ju absolut inte göra. Herregud, jag kan inte hålla på att staka en ny kanal så här. Men alltså, wow. Jag säger bara det. Jag länkar den här kanalen här nere i beskrivningen. För att det här är alltså så jäkla bra. Det är så mysigt. De bor så mysigt. Världens mysigaste inredningsstil. Humorn är underbar. Familjen är underbar. Och liksom man bara så här. Om jag får kalla mig själv för youtuber så är jag jätteglad för att kalla mig för din kollega. För det är ju typ det man blir. Jag var bara tvungen att flika in med den lilla detaljen. För det var väl därför jag glömde morötterna på spisen. För att jag satt och kollade på Familjen Westins YouTube-kanal. Det är ju egentligen så onödigt att jag står och mosar morötterna så här. Alltså jag har mixer alltihop. Men det har sovit så dåligt de senaste 2-3 dagarna. Så när han väl sover vill jag inte äcka honom med en mixer. Får jag väl stå här och trycka ner morötterna, göra dem puréigt med en hederlig gammal gaffel. Det var mycket lättare att mosa på en plattalek. Så just nu känner jag väl så här att jag kan ta Nobelpriset eftersom att jag kom på det här. Det är lättare att mosa med en hederlig gaffel i en plattalek istället för i en djup tallrik. Rebecca hade ju tänkt på att ha en plattalek, alltså direkt. Hon hade ju aldrig tagit en mörk. Nej. Den här tjejen har koll alltså. Så jag kanske snart kvalificeras att få hänga med i hennes socialitet så att säga. Nu är ju då klockan 15.42. Och eftersom att Lille V fortfarande sover och mitt mission idag är att ta hand om hans rum så tänker jag att jag bara ska sätta på en podd och sätta igång helt enkelt. Mm.
tömma, alltså inte jättemycket, och sopat överallt. Och nu ska vi då försöka få detta mysigt, lekigt eller vad man säger, men också så att vi kan vara här. Så jag har lite att fixa. Jag funderar dock på om vi ska ställa fåtöljen här, precis här kanske, och sen att vi sätter den där lite mer i mitten. Ja, vi gör vad vi kan. Jag berättade för att även Lillevés garderob är kaos. Och ja, där uppe är allt han inte kan ha. Här har vi, ja, det ska vara sorterat, det är inte längre. Liggdel, skötväska med mera. Jag tänker att medan han ändå sover så tar jag och röjer här också. Försöker i alla fall till det. Så för att få det här rummet 150% klart tar vi garderoben också. Vi har då nappar på kokning, gamla som nya. Och om jag ska ta tag i garderoben behöver jag ha påfyllning av koffein. Det svarta guldet som jag brukar säga. Det värsta nu är att jag har bestämt mig för att jag ska lägga undan alla 56 bodys. Byxorna kan han faktiskt ha i 56 fortfarande. Och vissa bodys kan han också ha. Men de är väldigt tajta. Jag menar, han är ett halvår. Kör mestadels 62 på allting nu. Så, alltså det tar lite emot att packa undan dessa. Men jag tror faktiskt att det blir till det bästa. Det är time to let go of the old and say hello to the new. Det är ändå en del som han har haft och växt ut alltså. Och då kan jag säga att jag har använt allt. Det enda vi inte har använt jättemycket är liksom juloutfiten som man fick till julas. Annars har vi använt allt hur mycket som helst. Så det känns lite i hjärtat faktiskt att behöva rensa bort detta. Ser ni vad fint det blev i garderoben? Alltså sånt här älskar jag. Ordning och reda. Yes, det är min finklänning som jag fick där. Jag inte visste att Lille V skulle bli Lille V. Så den får hänga kvar där inne. Jag tycker det är lite gulligt. Nu har vi ju massa i tvätten också. Alltså vi måste verkligen poängtera det. Det är ordning och reda. Saker är där de ska vara. Byxor, tröjor, pyjamas, sockar, dräglisar, t-shirts, bodys. Och här uppe är det bara sånt som vi ska ta fram. Inte det han inte kan ha. Sådär. Lille V har precis ätit klart och jag ska dricka upp mitt kaffe här nu innan jag ska byta om och packa skötväskan, för vi ska faktiskt åka till min mamma och träffa mina systrar där. Mamma är ensam, pappa jobbar kväll och ja, vi är ensamma. Så vi tänkte varför inte ta en liten spontan middag så här mitt i veckan. Så det ska vi göra, vi ska åka till mormor och träffa mostrarna. Lille V har inte riktigt förstått det här vad mamma håller på med att prata med en kamera. Och speciellt inte den här kameran. Den här kameran är helt ny för honom. Kommer ni ihåg det jag sa i morse? Det är någon som har kissat i min säng. Alltså det här är inte en bra dag. Jag är så glad att jag har en mor och far i närheten som har en tvättmaskin. Och inte en tvättstuga som man måste vänta på tid för. För att nu kan jag få det där fixat. Och det bästa av allt, jag slipper frysa i natt. För det är något av det värsta jag vet, att frysa när man måste sova. Men det är inte det vi ska prata om nu. Klockan är 5:03 och Elin kommer att hämta oss nu när som helst. Men jag tänker, innan vi åker måste jag visa upp Lille V's rum. Och som sagt, tvätt och nästa bilstol hör inte här hemma. Ja, då vet ni.
som sagt, det är inte så mycket som man kan göra med det här rummet. För det är verkligen inte stort. Men jag har i alla fall fått en ny känsla här inne. Och det blev faktiskt bra att ställa den lilla byrån här i mitten. De här tavlorna ska upp på väggen sen. Jag hittar ingen spik och ingen hammare. Så tar jag igen med kroner som den där heter. Här. Och det stökar jag där borta. Och visst, det är som sagt inte ett stort rum. Det är trångt. Men vi kommer i alla fall kunna använda det lite mer nu. Och det känns liksom mer ordnat, mer städat. Och jag känner att hela jag är lite lugnare på grund av detta. Och min kamera håller på att dö. Batteriet blinkar. Det betyder att jag har jobbat på bra idag. Men ni ska åka. Ja! Precis. Vi har precis kommit hem ifrån min mamma, eller mina föräldrar, men det var bara mamma hemma. Och ja, Milan är Pajas hund och ska busa med Lille V. Det är lite mysigt. Vi har haft en supertrevlig kväll, ätit jättegott, skrattat i mängder som vi alltid gör när vi ses. Det har varit väldigt kul att ha med er idag, en sån här vanlig... Nu kommer alla djur in i rummet bara för att jag ska avsluta den här vloggen. Ja, ja. Det har varit en otroligt roligt att ta med er idag. En sån här vanlig tisdag i mitt liv. Och jag hoppas att ni tycker detsamma. Även om det är en annan kamera, lite sämre kvalitet och allting, så hoppas jag att ni har haft det kul och se vad som händer hos mig en helt vanlig dag. Jag har ju inte tänkt nischa den här kanalen överhuvudtaget som jag berättat för er, men just nu har det blivit väldigt mycket vloggar och anledningen till det är att jag tycker om att vlogga. Jag tycker det är väldigt, väldigt kul. Men nu ska vi ta och tacka för oss och sova i den här lilla familjen. Tusen tack för att ni har kollat. Glöm inte att gilla, dela, kommentera och självklart prenumerera. Så ses vi igen i nästa video. I love you all. Ha det bäst. Puss på er.